med att Pernilla ska ligga, är det ja. Det du jobbar hardest med nu? Jag vill verkligen det. Och jag vill att hon ska bli sexy och liksom visa tuttarna. Och... Jag vill att hon ska sluta vara så där söt och oskyldig och bli porrig och på. Ja, vad är åldersgränsen då? 26. Ja, men... Nej, du är klok. Jag kan ju inte ligga med någon som är yngre än mina barn. Ja, just det. 31. Ja, 35 va? Då vi mötte dig i Halden så hade vi med en norsk man till dig. Chartersvein. Just det, Chartersvein. Båda är inte gott. Nej, det var. Nej, men det var tummen upp på bilden, men inte för Svein. Men han är säkert jättekul. Vi har ju med någon bilder av någon norska män. Är de singel? Ja. Oh, ja, men det så bra ut. Vem det är? Nej, men han kör säkert rally. Stalom. Jag har inte glasögon på mig, men han ser bra ut. Nej. Men det där vet jag väl. Det är han som var gift med prinsessan. Ja. Gillar inte killar med så här scarf. Och sista. Nej, fast vänta lite nu. Jo. Nej, men han ser ung ut. Men han jobbar, det är också någon sportkille. Ja, Petter. Jaha. Men han kan du ha sex med, du behöver inte bli tillsammans med honom. Han flyttar till Oslo, han är rik. Men mamma, det är nydeligt. Nydeligt.